Uppslukningsångest, eller engulfment anxiety på engelska, är en form av rädsla som upplevs av personer med borderline personlighetsstörning eller andra anknytningsproblem. Det handlar om en intensiv rädsla för att bli förlorad eller uppslukad i en relation. Att man förlorar sin identitet och autonomi i samband med att man kommer en annan person nära. I Sverige används både termerna borderline personlighetsstörning och emotionellt instabil personlighetsstörning. För enkelhetens skull så använder jag ofta begreppen borderline eller BPD. Men vilka symptom och upplevelser kan personer med uppslukningsångest uppleva? Jo, jag tänkte jag skulle kortfattat gå igenom 4 av dessa. Först och främst en rädsla för förlust av självständighet. Man kan uppleva att egna behov, önskningar och identitet riskerar att gå förlorade eller bli åsidosatta i en nära relation. Ambivalens i relationer, vilket kan innebära att man växlar mellan att längta efter närhet och att vara rädd för den. Det kan leda till instabila relationer där personen pendlar mellan att närma sig och dra sig undan. Och kontrollbeteende. För att hantera den här rädslan kan man försöka kontrollera relationen eller den andra personen för att känna att man bibehåller någon form av autonomi. Samt undvikande av intimitet. För att skydda sig själv från att bli uppslukad kan man undvika djupare emotionella band eller nära relationer. Uppslukningsångest har ofta sina rötter i tidiga barndomsupplevelser. Barn som har haft en osäker eller desorganiserad anknytning till sina vårdgivare kan utveckla en stark rädsla att förlora sig själva i relationer som vuxna. Om en förälder var inkonsekvent i sin närvaro kan barnet ha lärt sig att associera närhet med en förlust av självet. Att förstå och hantera uppslukningsångest är en viktig del av att förbättra relationer och självbild för personer som kämpar med denna rädsla. Genom terapi och ökad självinsikt kan man lära sig att navigera närhet på ett sätt som respekterar både ens egna och andras behov. Den här videon är långt ifrån heltäckande, men jag skulle gärna vilja avsluta med ett positivt budskap som framförallt riktar sig till dig som har borderline eller känner någon som har det. Studier visar nämligen att många individer upplever betydande förbättringar och kan uppnå remission över tid. Faktum är att en majoritet av de som får rätt behandling uppnår remission inom några år. Och det innebär att symptomen minskar till en grad att man inte längre uppfyller kriterierna för diagnosen. Som sagt, en mycket övergripande video, men om du hade någon behållning av den så får du gärna klicka på gilla och prenumerera.